Game. Så nu börjar den. Och någon skriver till mig. Oj, ja. Så. Nå så en sen en sida. Nei. Okay. Der. Okay, jag bara kommer ge länken till lite några kopiera. Så, sen klistra lite till några. Så, sen tar vi där. Jag en länk. Orkar inte, jag har inga spade och jag kommer gå på en äventyr. Och 8 timmar kommer jag spela in. Eller 8 timmar. Livestream. Har du en YouTube? Noll. Och lite andra spelare inne och jag kommer livestreama med Aron om dag. Aron är inte hemma idag. Nej, tippa mig. Okej, tippa mig till mig. Och work pants för mat. Bröd, sopp, tippa mig. Okej.
Or pencil. Yeah, man, dude. There. Oh. Yeah. Time is it day? So. They lie through you, yeah. Och vi är vattnet. Och lite bläckfiskar som vill dö. Och ni ser FP1-sen. F3 har jag på nu. Hugga sig. Förlåt för det där, det var någon ljud. Här kan vara er stad. Nej, våran. Nej, inte med en ender. Nej, inte med en ender. Är vi då kungar i er stad? Kan ni vara kungar i er stad? Er är på er stad är det ja. Vill
Vilken väg? Väg. Trä eller trä väg. Väg eller okay. Titta. Okej. Okay. Nu spade. Varför har jag ingen spade? Jag frågar. Varför har du ingen spade? Det måste man tänka sig för. Jag har ingen. Lev med det då. Jag får utan spade då. Där så, lite spader. Sitt. Vi ska göra en vårfall. Var? Gör ett hus får form. Och det är livestream, kanske jag kommer säga något annat också. Nu kommer jag köra bara mig här, okej. Jag behöver träd. Jag har lite trä. Markören var så lång. Jag kan se lite på dig. Okej, så sen tar vi här. Ja, men. Så. Här. Så. Klar. Så nu är det klart.
Vol. So that okay, så sen tar vi där och 64. Havre Ål Havre, havre, havre Nu i dag Jag bygger fårfarmen Sen kanske vägen kommer bli där. Får se. Gör lite ja, effektiviteter och rikedom här. Jag kollar var det finns. Lite kol behöver jag. Så 64 kol där än. Så sen liten där. Det känns jag så här video ingen lärde pickaxe. Så god. Jag har Pickaxe Så,
Sen inte dör och där. Så kol is. Åh nej. Förlåt, jag snurrar lite, så ta bort dem. Jag vill höra dem. Så. 16 jord på mig. Så. Nu kör vi. Lol. Så, sen tar vi det här. Så. Och jag laddar upp en video nu också. Jag bara lämna lite. Gör. Nu är det dags. Fans på det. Så sen, och jag är lite sjuk också. Ja, kolla lite. Så i maj kommer också 1.8.
Då kommer jag kanske servern stängas ner. Trän, men kommer jag snart tillbaks. Oj, jag är oj, jag glömde. Oj. Precis, pär så. Så. Min text är nej, det är 90 gökhus. Sen formade det kommer bli mitt. Jag har inget. Det blir bra. Det kommer bli lite mera form än. Och jag kommer också göra en historia om Flatam. Den. Hej. Och jag livestreamar nu. Hej. Och jag livestreamar. Åtta timmars livestream. Så, sen tar jag in. Skrik inte så mycket. Bra. Och lite. Där, jo, jo, där, jo, den. Prata, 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 prata. Ja, yeah, jag fångar inte får, yeah! Jag kommer hoppa ut. En mur?
Det kommer i alla fall inte där, det kommer gå långsamt. I 4, 5, 6, 7, 8. 8 där, jag kommer dö. Vet jag göra fårfarm? Ja. Så. Men så. Så 43. Oj. Oh, vad oj. Så. Så. Nu fixar jag det. Ja. Nej. Jag har ingen TNT ens. Och den förbjuder en TNT. Så, sen live. Vad skulle Josef då? Han är där borta. Där. Ja. Okej. Har någon lite mera trä? Nej, jag vill ha... Ja, kanske jag sparar dem lite. Hälften där. Ja. Jag vet. Det är dåligt. Det är inget hus. Det är en fårfarm. Och varför gör den mining i fårfarmen? Lämnade spelet. En tvår kommer ta självmord. I lavan. Lavan. Någonting. Det får man inte ha någon sån här game mode i 7. Oj. Förlåt. Okej, så. Så. Dina försvann ju. Jag kommer... Vänta. Okej. Oh my god.
Okej, så. Oj, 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 förlåt. Wow, fåren dog. Jag gjorde bara fåret en tjänst. Ja, jag har en kick. Aj. Jag har armor ju. Oj, jag har inte. Ja. Mina byxor gick sönder. Ja. Jag vill inte, då blir det inte fin stad och det. Ja. Nej, då blir det fult. Ja, det får man. Och du kunde också köpa, det finns också en brödsopp. Du kan köpa bröd och det. Jag har lite pengar. Vänta. Vänta, BB. Jag har inte lämnat dem jag har på mig. Jag kollar lite. Det kommer att ta flera dagar där det kommer att växa. Okej. Okay. Well. Nej, det är jag. Det är jag. Okej, jag vet inte. Jag vet inte. Okej. Oj. Nej, dör inte han. Det kunde TP. Nej. Vänta, du. Så sen. Jag vet inte. Där är lite 17 malm du kan köpa bröd.
Nej, vad har du gjort? Där är pengarna. Det är sjukt om... Så. Okej. Sen går vi. Nej, vänta. Var är du? Vänta, jag måste gå. Ja. Okej, du måste läsa på skyltarna. 10 yen stack. 10 yen. Nej. Du kan ta 64 bröd. Nej, inte stjäla, lämna tillbaks. Nej, du har bara råd med. Du har bara råd med 64 där. Nej. Det är onödigt. Det kommer svälta ihjäl. Okej. Har du lämnat igen? Du måste lämna igen här. Nej. Du skäller då. Lämna till järnet här. Nej, skäl. Sluta skäl och lämna järn nu. 10 järn här. Så. Sen har du bara potatisar. Nej, du har inte mer pengarna. Jag måste ha 10 till. Då var det det. Ja, ingen skäl. Det här är en affär. Då kommer du snart i fängelse. Du måste arbeta för dem ju. Nej. Du måste få lite pengar. Järn, guld, diamanter. Nej, det är mina saker. Har du kommit dö? Ja. Okej, nu tepar du. Next. Så. Så. Jag har en svärd. Okej. Jag gör ingen farm nu. Okej. Du fick låna dem.
Nej, du får det. Du har fick dem. Du fick rättvisan. Ja. Nej, låt dem leva. Leva i fred. De var en fred. Nej. Jag pratade en saga till dig, Ellen. Jag pratade bara en saga. Ja. Hur man slår det. Hur de gjorde det förr i tiden. Ja. Det var på den tiden var det mycket slakteri på fåren. Nej, det var sant. Det var det på förr i tiden. Alla var bärare. Ja. Okej. Lapp. När kommer Josef in? Hur länge har jag en livestream? Hur länge har jag livestreamat? Okej. Jag vill inte råka avsluta livestreamen. Bra. Den avslutad. Okej. Ja, det är din. Ett tips, grilla dem. Då får du mera rappakan. Förlåt. Okej, nu kör jag parkour. Nej, failar. Åter. Ta bort regnet, det lagar så mycket. Du kan döda någon med den. Ja. Ja, jag har ett svärd, då kommer du dö. Nej, inte lava. Ja, vi behöver dem. Nej! Inte lavi slavi. De var dömd att falla.
Jag dog ju. Ja, så. Titta, nu får ett fast. Jag puttar fåret. Nej, nej, fåret. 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 Knuffa. Vi har ingen vete. Okej, ge mig vete. Hämta vete. Den enda fårfarmen kommer att bli större. Varför? Oh, jag har ett ben. Vänta, jag för... Yeah, I like it. I like it. Ja, två får. Så. Ja, okej. Var är vetefarmen? Jag har lite ben jag kan... Var är vetefarmen? Var är vetefarmen? Jag kan inte se skillnad. Jag hittar ingen. Jag hittar bara potatis. Ja. Jag har en, jag kommer hem med en svärd. Ja. Min järn.
Okay. Oi, patates. So. Hello. Jeg døde noen. Dødets anden med døds anden. Jeg Dødsandelen. Hämta lite vete. Okay, nå skal jeg gå til Roblox. Okay, livet er. Så sen. Okej. Ska vi köra Pokémon? Nej, jag kan.
Det tar jättelång tid. Jag vet inte. Ja, jag kollar. Det finns några minigames. Okej, vad? Åh, nu kommer jag på honom. Ja, jag har hittat den. Den är jättegrön och rolig. Joina då. Jag kan säga till, du kan joina. Eller... 22 spelare kan vara inne för den. Ja. Så, lugna nu. Hej. Okej, spring, spring. Du kommer dö då. Jag vet inte. Nu letar alla flöta och någon håller en ballong. Ah, jag ramlade. Jag kan ha dött. Alla slätas. Oh, fan, fan. Ah, jag vill inte dö nu.
Nej. Så händer det ibland. Nej, jag dog! Mitt huvud! Oh. Propaganda! Oj, oh, jag ser dig på rutan. Yeah, sunrise. Vad kan jag? Nej. Okej, nu går vi upp. Jag kommer gå. Okej, flytta på er. Sluta stå i en öppna väg. Aj, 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 ja, det är en död. Tornado. Jag ser Spiderman. Jag sa han hade ett liv. Snälla, ingen tornado, jag vill överleva. Då. Jag är rädd. Hej. Aj, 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 sluta göra mig illa, gör inte mig illa, aj, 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 aj.
Aha. Hello, jeg klatrer. Hei! Nei! Jeg lever! Yeah! Nei, sluta knuffa mig! Aj, jag kommer... Sluta knuffas! Nej, jag ramlar! Jag kan... Överlevde Hallå? Hei. Ah. Thank you.
Hej. Hej. Attenzione. Ai, adoro. Adoro. Der inne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, bra. Okej, spring. Okej, jag livestreamar också. Fortfarande. Jag ser. Jag dog. Någon tog självmord. Ja, någon tog självmord där. Var? Ah, där. Yeah. Någon har själv mina saker. Ja. Hur tar man? Hur får man sådana spelpengar? Jag kan inte kolla, jag springer för livet. Alla, upp!
Josef, hva mår pappi? Nej. Jag springer. Hur länge jag... Okej, jag tror jag kommer sluta livestreamen nu. Okej. Bäst. Ah, aj. Okej, jag kommer sluta livestreamen nu. Jag slutar livestreamen nu. Vi säger hej då.